Är ni färdiga alla? Ja, jag är färdig. Oh, nice. Okay. Oj, what? No, jag killstilar. Nu ska den där nu komma undan. Jag tar tick. Jag tror vi tar allt. Varför fick jag den där? Jag skulle vilja ha den där. Triple kill till Djöui. Okej, Djöui, ta den där. Djöui, Djöui, Djöui. Djöui, ta den. Ta den. Ta den. Ta den, ta den. Ta den. Du var för trög. Jag kläver henne. Du har för lite damage, Djöui. När du nu en gång börjar så kommer du att ta resten då.